Där. På mig står det live. Är vi på? Okej. Välkomna. Jätteglad att ha er här. Jag hoppas ni hör mig. Jag vet inte om ni kan säga att jag hör dig eller inte. Mötet spelas in. Kommer synas i efterhand. Så att det var svar på första frågan. Underbart. Jag är jätteglad att se er. För de som inte känner mig, jag heter Anders Stenkrona. Jag jobbar på Nordea. Jag är doktor i finansiell ekonomi, undervisar en del på universitetet här i Stockholm och är vad som kallas för sparexpert. Jag kommer gå igenom här hur man sparar smart i dessa tider. För att jag vet att det är oroligt. Jag vet att saker och ting har inte gått som planerat. Men saken är, det är helt normalt. Så här beter sig marknaden gång efter annan. Så jag ska gå igenom lite perspektiv, lite grann hur man ska tänka i de här tiderna, varför det är så här och sen framförallt hur man kan spara smart i dessa tider. Och jag planerar att hålla på i 20 minuter. Det betyder att det kommer finnas 10 minuter kvar till frågor. Dessvärre hinner vi inte med varenda fråga. För jag har sett dem och är jättespänd på att få prata om de här. Vi tar dem vi hinner med. Så vi sätter igång. Hoppas på det bästa. Och häng med. Nu börjar presentationen. Så sparar du smart när räntorna stiger. Vi börjar med lite perspektiv. Så här är det att börsen har ju gått väldigt bra och det här är en graf från 1990 till 2022, ganska nyligen. Och det ni kan se här är den blåa, det är den faktiska utvecklingen av Stockholmsbörsen med återlagda utdelningar. Och den röda linjen, det är ju genomsnittet. Och då ser ni att det går ju bra. Alltså på senare tiden så har vi haft, alltså på senaste 30 åren så har vi haft 10% avkastning per år. Med ett standardavvikelse på 20%. Det betyder att normalt sett varierar det 20% från genomsnittet. Så att 10 genomsnittet plus 20, vad det är 30% plus. Eller minus 20, det är ju 10% minus. Någonstans mellan minus 10 och plus 30 är ett helt normalt börsår. Helt normalt. Och tittar man lite på perspektiv så ser man också att var ett år av fyra, alltså ungefär 75% av fallen, 75% av fallen går upp. Ungefär 25% av fallen så går det ner på ett års sikt. Och det kan ju vara lite otäckt när det är det året, för det är lite jobbigt. Men på längre sikt, alltså på 5 års sikt, ja då är det 95% sannolikhet att börsen har gått upp. Eller förlåt, med 90% sannolikhet att börsen har gått upp. Och på 10 års sikt så är det 95% chans att börsen har gått upp. Så med lite tid och med lite perspektiv så har börsen tenderat att vara positiv. Men det är ju jobbigt när det går ner, som precis just nu. Hur ska vi hantera det? Tänker gå lite igenom lite grann börspsykologi när jag pratar om det. För om vi tittar på den här grafen så ser vi att längst till höger så dyker det neråt, va? Hur känns det? Jo, det här är en graf då som formaliserades ungefär 1948 av von Neumann och Morgenstern. Avtagande marginalnytta. Det här är en basis för all finansiell teori som vi i princip har. Den betyder höger. Höger är bra. Okej? Okay? Grafen är uppåt fast så här avtagande. Och det betyder att mer är bättre, men mycket mer är inte mycket bättre. Men det är fortfarande bättre. Och då tittar vi. Låtsas att vi befinner oss här. Och så får vi lite till. Okej? Okay? Det är ju bättre. Och det är ungefär så här mycket bättre som den blåa linjen pekar uppåt. Det är ju bra. Låtsas nu att vi är där. Och så får vi lite mindre därifrån. Det blir mer sämre än vad det hade varit bättre att få lika mycket mer. Okej? Så till höger och vänster är det samma summa. Men uppåt och neråt så känns förlusten mer än vad vinsten känns. Och det är det vi erfar precis just nu. Vi har varit i en börssituation där flera år har gått upp. Vi har antagligen, har vi varit i börsen mer än 3 år? Alltså vi brukar ha 3 år som en sorts minimistandard att har du kortare tidshorisont än så ska du överväga att inte vara på börsen. Men de senaste 2 åren har varit positiva, 3 år, 4 år, 5 år, så har du haft plus på börskontot. Nu går vi back lite, du får lite mindre plus. Du går back. Ja, det känns mer än vad den historiska vinsten känns. Och det är helt naturligt. Och det här vet vi om. Att förluster känns mer än vinster. Och det skapar ju som en riskaversion. Vi tar ogärna risk för det här kan hända. Den här teorin som är rätt bra och inbakad i stort sett i allting dominerar finans.
finansiell teori. Men på 70-talet så kom det två psykologer in och säger det här är väldigt logiskt, men det är inte psykologiskt. Så de la till en bit i den här stora grafen och gjorde så här. Det var Daniel Kahneman och Amos Tversky som kom in och sa, ja fast vi beter oss inte precis på det här sättet när vi gör en förlust. Så om vi är i förlustterritorium så ser ni kurvan nu att den går liksom ner så här. Den är kurvad åt andra hållet. Och det betyder följande. Gör vi en förlust så gör det naturligtvis ont. Det är grundteorin och det köper nog de flesta. Förluster, inget skönt. Förlorar vi lite till så gör det fortfarande ont, men inte lika ont som den första förlusten. Första smällen känns mest, andra smällen känns också mycket, men inte lika mycket som den första. Så det blir en sorts avtagande marginalsmärta, kanske man kan kalla det för. Det betyder att om man från den här positionen får tillbaks lite grann pengar från sin förlust, så känns vinsten mycket mer än vad en ytterligare förlust skulle kännas. Kan ni känna igen det här? Alltså om jag befinner mig i förlustterritorium, det gör så ont. Så att skulle jag få tillbaks lite pengar så känns man, åh vad skönt. Så förlusten känns nu plötsligt, eller vinsten känns nu plötsligt mer än vad förlusten kändes. Det intressanta med det här är att plötsligt så blir man alltså, från att vara riskavärt uppe i högra hörnet, så kan man alltså bli risksökande när man befinner sig nere i det vänstra hörnet. Mycket intressant. Betyder alltså att man är beredd att ta en risk bara för att ta sig ur förlustterritorium. Och det här kan vara farligt. För att det har vi sett många gånger. Att när människor åker ut för en förlust så kan det slå slint i ens riskbeteende. Plötsligt vill man ta mer risk än vad man normalt sett är beredd att ta. För att ta bort den där förlusten. Och då kan man råka på knäppa investeringsbeslut. Här gäller det att ta det lugnt. Vi vet att det är oroligt. Vi vet att det känns oskönt. Men lösningen är, håll dig till den strategi du ursprungligen valde att ha. För att börsen på lång sikt är 10% plus per år på lång sikt. Men ett år av fyra brukar vara negativt. Och ibland är det så att man befinner sig där. Där är vi nu. Var kommer den här inflationen ifrån? För det är mycket snack om det här. Alltså börserna går ner och så pratar man om inflation. Hur gick det här till? Ja, alltså om vi tittar på Jerome Powell, den här. Han är alltså ordförande i amerikanska Federal Reserve, alltså centralbanken i USA. Och då säger han mycket kortfattat så här. Inflationen, ja den kommer från högre efterfrågan efter färre tillgängliga varor, vilket har lett till högre priser. Det är en väldigt kondenserad, naturligtvis förenklad bild av vad som har hänt. Nu är det så att varenda ord han säger vägs på guldvåg. Hans ord, säger han fel ord, det kan sabba allting. Så de är väldigt noggranna med vad de säger. Så man kan ju verkligen ta de här orden till sig och säga, okej, vad händer då? Ja, vi hade ju ett par år där när alla var inlåsta i sina rum i princip i hela den utvecklade världen. Covid-restriktioner. Och det betyder att plötsligt så kunde man inte konsumera varor och tjänster på samma sätt som man hittills hade gjort. Vad det gäller gå ut på stan eller köpa kläder eller liksom flyga någon annanstans eller gå på restaurang eller gå på teater. Det var väldigt många saker som man helt enkelt inte gjorde. Och när det talas om kläder och smink och sånt, mycket av vår spendering är ju social spendering. Vi gör det för att visa någon annan. Och jag menar, om jag inte träffar någon annan, då behöver jag inte köpa nya kläder till exempel. Jag kan gå omkring i min mjukisoverall hela dagen. Grovt förenklat. Helt enkelt så att under den tiden så minskade efterfrågan på en hel del varor och tjänster. Vilket gjorde att leverantörerna av de varorna och tjänsterna måste minska sitt utbud. Plötsligt så släpps restriktionerna och efterfrågan stiger. Dramatiskt. Plötsligt vill alla flyga igen och äta på restaurang igen och köpa kläder igen och göra alla möjliga saker igen. Ja, de som har levererat de här varorna och tjänsterna har ju i vissa fall till och med gått i konkurs. Det finns inte lika mycket saker att köpa. Dessutom har människor som har fått behålla jobbet under covid-perioden sparat pengar. Mängder med pengar. Investerat på börsen. Vilket gör att börsen gått upp. Nu vill de spendera pengar.
finns inte lika mycket grejer att varor och tjänster att köpa. Det har inte kommit igång på samma sätt än. Vilket gör att priserna stiger. Dessutom är det krig i Ukraina. Och där, det gör ju också sitt på alla typer av råvaror. Alltså framförallt olja och snart mat och sådana saker. Så vi har en ganska intressant situation här. Ingen vet hur länge det här kommer hålla. Hålla på snarare. Så inflationen har vi pratat om, nämns ju. Var kommer den ifrån då? Varför finns den? Ja, en anledning till är att investerare behöver en högre realavkastning. Eller snarare, hur påverkar inflationen räntorna? Jo, investerare vill ha högre realavkastning. Alltså man tänker sig den enklaste form av formel här. Ränta minus inflation blir realavkastning. Och realavkastning, alltså hur min köpkraft ökar. Och då är det så att om det inte är någon inflation, låt säga att du och jag är pensionsfondförvaltare och så tittar vi på olika, till exempel obligationer för bostadslån. Okay. De ger 1% i avkastning kanske. Är det noll i inflation, ja då är jag okej med att få 1% i avkastning för min realavkastning blir 1%. Men om det är inflation på gång, någon säger men nu är inflationen faktiskt 2%, realt så minskar vår köpkraft med 2% per år. Ja då funkar det ju inte att få 1% i avkastning, 1% ränta, för de minskar ju 2% i köpkraft. Då ligger jag alltså på minus 1 i en sorts real utveckling av mina pengar. Så att säga, min köpkraft minskar. Därför kräver jag som investerare lite högre avkastning. Jag säger så här, 1% duger inte längre. Jag vill ha 3% avkastning om jag ska köpa dina obligationer. Eftersom inflationen är 2. Då får jag min 1% realavkastning. Till exempel. Så vad betyder det här för obligationspriserna då? Jo, vi tittar på det. Ser ut så här. Så att om jag är nöjd med 1% avkastning. Ja, då utlovas att få 100 kronor sen. Ja, då vill du betala 99 kronor nu ungefär. Så 99 kronor ökar med lite drygt 1% visserligen, men ungefär 1% blir 100 sen. Men så var det här med inflation 2%. Ja, men då säger att då ökar mitt avkastningskrav. Jag behöver 3% avkastning för 2 kommer ätas upp av inflation än är kvar. Så när avkastningskravet går upp, då går priset på obligationer ner. Det är rent matematik. Så att jag vill ha 3% avkastning, då är jag bara beredd att betala 97 för de här obligationerna. Så jag betalar 97 idag för att få 100 sen. Då har jag 3% avkastning. Så priset går ner. Och tvärtom, när avkastningskravet går ner så går priset upp. Så det här är som en ramsa. Så vi kan säga det tillsammans. När avkastningskravet går upp, då går priset ner. Right? Och det här kommer ni se gång på gång igen. Till exempel, ni kanske hör någon säga så här. Ja, räntorna går upp. Därför blir avkastningen på obligationerna negativ. Och har man inte tänkt så tänker man, vadå? Räntan går ju upp. Går inte avkastningen gå upp? Nej. Priset på obligationen går ner. För att kunna ge investeraren en högre avkastning. Alltså högre möjlighet till uppsida. Därför köper de obligationerna billigare. De bjuder inte 99 längre, de bjuder bara 97. Till exempel. Så hur påverkar det här aktiekurserna? Ja, en aktie, alltså tänker det här företaget här, eller fabriken. Vad är den värd nu? Ja, det är någon sorts nuvärde av framtida kassaflöden. Okej, så vi måste diskontera det till idag. Vad är de framtida kassaflödena värda nu? Jo. Alltså nuvärde av framtida kassaflöden bestäms av investerarnas avkastningskrav. Man sätter alltså en diskonteringsfaktor som beror av hur mycket kräver investerarna i avkastning. Inbakat i det finns räntan. Har räntan gått upp, då ökar avkastningskravet. Och om avkastningskravet går upp så går priset ner. Precis, exakt det du sa. Så ligger det till. Och där är vi nu. Så frågan är nu, så vad gör vi mitt i allt det här då? Vi är i en situation där inflationen går upp, obligationspriset går ner, alltså räntan går upp och aktiepriserna går ner. Allt tycks bara gå åt fel håll.
Vad i hela världen ska man göra? Jo, du ska se till att du har ditt hus i ordning. Du ska sätta ordning på torpet. Stormsäkra luckorna på skeppet. Så här, vi ska prata nu om en hälsosam ekonomi. Se till att du har koll. Och det här har vi pratat om länge och vi har förberett dig för det här, alla som har lyssnat, och vi är jätteglada att ni är här idag, för det här är ytterligare, ni kan alltså ytterligare en gång få höra budskapet att sätt ert hus i ordning, så är man inte så orolig om det stormar där ute, för ni har ordning på torpet. Så många som vi pratat med, så hur ser din ekonomi ut? Och då kanske de nämner att jo, men jag får in pengar, jag har en lön och jag gör slut på pengar. Puff, säger det. Och det är typ det. Och så frågar jag, hur går det med sparandet då? Jo, alltså jag har aldrig pengar över och lyckas aldrig spara, kan man till exempel höra. Eller till exempel, jag drunknar i utgifter, kan vi också höra. Eller saker som, vissa räkningar tycks komma från ingenstans. Blir helt förvånad att de får en försäkringsräkning på bilen. Och bara, va? Hade jag en bil? Eller till exempel, om någonting går sönder just nu, då är det kört. Det är inte ovanligt att vi hör de här sakerna. Och ni kanske känner igen er lite i det här. Och lite som en karikatyr. Jag tycker det här är lite roligt. För ibland känns det så här. Man kan säga, hurra! Lönen har kommit. Jag ska bara betala några räkningar. Och nu är jag pank. Och det är alldeles för vanligt att man kan känna på det här sättet. Och det är det här vi vill råda bot på. Då ska jag prata lite grann, steg för steg, hur vi sätter vårt hus i ordning. Så att när börsen beter sig som den gör just nu, så kan vi vara långsiktiga på riktigt. Om vi har råkat ut för en förlust på börsen, så säger vi, det är lugnt. De där pengarna behöver inte jag just nu, för jag har ordning på torpet. Mina nu-pengar har jag säkrade. Och jag vet att på 3, 5, 10 års sikt så kommer börsen att ha hämtat sig. Den här nedgången vi har, den må vara allvarlig och kanske bli allvarligare, men det stör mig inte om jag har ordning på min ekonomi. Det är där vi ska fokusera. Så vi tittar på några grundläggande delar i typ allas ekonomi, de flesta i alla fall. Det är den gula längst till höger. Det handlar om dina intäkter. Vad gör du med dem? Sätter du en budget. Och till vänster, hur blir det nu? Ditåt. Då har du alltså sparande, investeringar och lån. Nu tar vi ett i taget. Hur ska man liksom kategorisera alla dessa saker? Jo, er första prioritet när ni får er lön är att se till att kunna spara pengar. Alltså spendera mindre än du tjänar. Och här har vi som rekommendation att spara 10% av din lön. Det betyder, för att det ska gå, så är det bra om du försöker titta på resten av dina utgifter och se, hur mycket är liksom nödvändiga utgifter? Vilka utgifter kan jag inte låta bli att betala utan att hamna liksom hos kronofogden? Försök kappa det. Försök sätta det innanför 50% av din lön. Det kan vara svårt och det kan ta tid att vrida runt sin ekonomi. Men om mer än 50% av din lön går åt till nödvändiga utgifter som du måste betala utan att hamna hos kronofogden, då blir det svårt att spara 10%. 40% kan vara till bekvämligheter. Sånt som du kan stänga av om du måste. Så har du liksom en liten inbyggd buffert där. Om du någon månad säger, vet du vad, vi tar inte bilen den här månaden, så har vi sparat lite pengar. Eller vet du vad, vi stänger av några abonnemang, så har vi sparat lite pengar. Eller vi äter lite billigare mat, så har vi sparat lite pengar. Så man har en liten buffert där. Men att inte betala hyran till huset, det går ju liksom inte. Den måste man ju betala. 10% spara. Vart ska de pengarna ta vägen då? Vad ska vi spara till? För det första så vill du se till att du har en akut kassa på plats. Det här är till för att om det händer oväntade saker, ovanliga saker, du måste laga en tand eller kylskåpet pajar eller du måste laga bilen. Sådana saker, så ska du kunna göra det utan att svettas, utan att ta ett lån. Det är liksom, du har försäkrat dig själv i princip. 10 till 30 000 kronor brukar räcka för det mesta för de flesta. Jag kommer prata mer om det här alldeles strax. När du har akutkassan på plats, då ser du till att attackera dyra lån. Om du har lån som kostar mer än börsens avkastning, alltså mer än 7-10%. Om du har lån som kostar mer än 7-10% ränta, då finns det ingen rationell anledning för dig att ha det.
Ingen investeringsrationell anledning. För det finns ingen investering som normalt sett ger en snittavkastning på mer än 7-10%. Så vårt absoluta råd där är att betala ner, betala av. Kom till Nordea, prata med en rådgivare och säga, kan lägga om de här lånen på något sätt så jag får billigare. Det finns olika sätt att kunna ta bort, inte ta bort det, men att lägga om det så det blir billigare. Inte kortare, för då får du betala mer ränta totalt sett. Men försök få ner räntan eller betala av det så fort du kan. Det är vårt absoluta råd där. Om du inte har dyra lån och du har akutkassan på plats, då ser du till att stärka upp din buffert lite. Se till att du har ett par månadslöner, och det här kan ta tid. Men ett par månadslöner är väldigt skönt, för att om något verkligt jobbigt händer, till exempel att du förlorar förmågan att arbeta eller förlorar jobbet, eller din bättre hälft råkar ut för någonting som gör att de måste sjukskriva sig, där så vill man se till att man klarar sig tills man har reparerat situationen. Man kan göra det med en försäkring eller med sparade pengar. Men den saken ska tas om hand. När du har de sakerna på plats, då är liksom din nu situation, din nuläges situation klar. Du kan känna dig helt lugn. Hur mycket den stormar på börsen så mår du bra. Det är poängen. Sen när vi tittar på framtiden, ja, om du har de där grejerna på plats, då kan du titta på ditt pensionssparande och se, sparar jag tillräckligt? De flesta som jobbar har ju ett naturligt pensionssparande med arbetsgivaren, med tjänstepension och allmän pension, så det ska ju alltid ligga där. Men när du har tagit hand om de här första fyra punkterna, då kan du titta på, ska jag öka min pension? Kan jag göra det? Finns utrymme för att få en bättre pension så jag mår ännu lite bättre längre fram i framtiden? Det ska du se över. Och känner du att, jo, jag är på spåret där. Men då sätter du in det på, investera på antingen på lång sikt eller på kort sikt. Kanske om du ska göra några stora köp inom 3 år, då är det bäst att ha det i cash, för att börsen går ju så här. Om du ska göra några längre investeringar, ja, men ha dem på börsen och bara känn att de kan få gå upp och ner utan att det rör dig i ryggen. För din nuvarande situation är på plats och du vet att på lång sikt brukar börsen återhämta sig. Jag ska säga det en gång till, fast på ett annat sätt, med hjälp av vår hinkmodell. Det här är femhinksmodellen. Och då börjar det med så här. Man vrider på kranen. Det är att spara 10% av din lön. Se till att du har en budget så du kan vrida på kranen så pengar flödar in till dig själv. Okay? Plötsligt blir du mer förmögen. För att du sparar. Du spenderar mindre än du tjänar. Första är en akutkassa. Du kan i princip tänka så här med akutkassan. Se dig om i hemmet och titta på om någonting här går sönder. Vad skulle jag vara körd då? Och då kan du titta på, då beror på lite grann hur ditt hem ser ut. Har du många fina tjusiga saker, ja, då behöver du lite större akutkassa. Bor du lite mer spartanskt som en ung student, och då behöver du mindre i akutkassa. Men du ska kunna klara dig om någonting akut händer utan att ta lån. Betala av dyra konsumtionslån. När du har fyllt på den här hinken, du har dina 10-30 000 kronor, då flödar ju vattnet över till nästa hink. Det är det som är poängen. Då kan du ta hand om dyra konsumtionslån. Bli av med dem. Lägg om dem. Fråga oss om du kan lägga om dem. Betala av dem så fort du kan. Det finns ingen anledning att betala höga räntor. Sen när det är klart, då flödar ju vattnet över till nästa hink. Där fyller vi upp så vi har en buffert så vi klarar oss ett par, tre månader eller så lång tid det skulle ta att reparera situationen är ju tanken. Ja, det där handlar om att om du förlorar jobbet så brukar det ta kanske ett kvartal tills du hittar ett nytt jobb. Då ska du kunna klara dig den tiden. Och det kan göras med en försäkring, kanske ett avtal med din arbetsgivare eller med rediga pengar. Är du egenföretagare så vet du att du måste kanske ha ännu mer än ett kvartal i cash. Kanske behöver ett halvår. För man vet inte när det torkar eller när det funkar. När det är klart, när den hinken är full, då rinner du över till pensionssparande. Har jag det pensionssparande jag vill ha? Eller kan jag fylla på med lite till? När du fyller upp den till nivå där du känner att nu sparar jag så pass mycket så att min pension kommer bli det jag vill, då är den hinken full. Och då kan det rinna över till att spara till sina drömmar. Och liksom spara till sånt som motiverar dig och tycker det är kul. Och här handlar det om att är det kortsiktigt, då är det bra att spara det på ett konto. För då bryr man sig inte om hur det går på börsen. Är du långsiktig så har det i stort sett alltid varit lönt att ha den på börsen. Någon typ av avkastning som genererar en avkastning helt enkelt.
Och hur du ska göra där, det handlar om vilken risk du är beredd att ta. Men det är mycket skönare om du har ordning på torpet och inte behöver oroa dig för just dagsformen idag på börsen. Utan du kan leva med att det här är långsiktiga pengar. Räkningarna kan jag ta hand om, jag kan ta hand om akuta situationer, jag behöver inte sälja av aktier för att någonting hemskt har hänt. Jag har det på plats. Börsen får gå hur den vill. Och med tiden, som vi såg i början, den första bilden, snittet har varit 10% per år, även om det har fluktuerat ungefär 20% upp och ner per år. Det här, ja, det var faktiskt 20 minuter. Så vi stannar där och jag är jättenyfiken på om vi har frågor. Och där kommer jag få dessvärre inte hinna alla, men några stycken. Vi kan testa. Jag väntar på frågor. Det är en liten fördröjning, säger jag. Jag vet att ni har frågor. Ja, det kommer tummen upp här. Har vi några frågor? Jag är säker på att det finns frågor. En fråga jag brukar få är så här. Hur ska jag göra? Det kraschar. Ska jag sälja? Jag bara tar den som jag vet kommer. Ska jag sälja? Nej. Allt beror på när behöver du pengarna. Det är vad det beror på. Jag kommer göra så här kanske, säga frågorna. Där! Ah! För det första, ska jag sälja bara för att börsen kraschar? Svar nej. Om du inte behöver pengarna. Du ska sälja när du behöver pengarna, inte annars. Förlåt, nu, den där 28-åringen, vad sa den? Där, hur ska en ung vuxen, 18-25 år, navigera i den här ekonomin? Några tips på vad jag ska göra, inte göra. Jo, du ska tänka långsiktigt för det första, för du har tiden för dig. Det första du ska göra är skaffa en akutkassa. Se till att du kan klara av en akut situation utan att ta lån. Det bestämmer du hur mycket det är. Sen ska du se till att du har en långsiktig sparplan. Jag vet ju att för dig är bostaden mer aktuell än till exempel en pension. Så spara till den då. Men se till att du har en långsiktig plan framför dig. Poängen är så här. Om du riggar upp din ekonomi så du är van att spara 10% vid varje löneökning. Du är alltid van vid att spara 10%. Då blir det naturligt för dig. Och då kommer du kunna rigga en ekonomi som kommer hjälpa dig genom hela ditt liv. Du kommer bygga en så stor förmögenhet att folk kommer tycka det är orättvist att ha så mycket pengar. Så regel nummer ett, se till att du sparar 10%. Spara den här hinkmodellen så kommer det gå bra för dig ekonomiskt. Det är frågan. Som pensionär undrar jag, hur ska jag tänka kring mitt fondsparande som nu sjunker i värde? Fortsätta spara i fonder eller ta ut och sätta in på bankkonto? Det här är en jättebra fråga. Som pensionär så råder jag dig till att ta ut de pengar du behöver nu. Jag vet ju att när man går i pension så kan man förvänta sig att leva minst 20 år till om man tittar på genomsnittsåldern i Sverige. Så att allt ska inte tas ut. Låt det fortsätta och förökas. Utan ta ut de pengar du behöver inom närmaste kanske året eller två åren om man är lite riskavärt. Så att de pengar du behöver i närtid kan du ta ut i förskott. Så har du dem. Och låt resten löpa vidare på börsen. Så du inte behöver stressa. Du behöver inte stressa över att det går upp och ner. För du vet på lång sikt så kommer det gå bra. Så att kortsiktiga pengar inom närtid, ta ut dem. Så mycket du känner dig bekväm med. Resten på börsen till en risknivå som passar dig. Och här är det bra att ha diskussioner med en rådgivare. Som kan hjälpa dig bedöma vilken risk du är beredd att ta. Men det brukar funka rätt bra. Jag äger ett hus för renovering. Vilket är bäst, att använda sparade pengar eller att låna till det? Jag är 65 år. Jag gillar att renovera och göra grejer med egna pengar. Det tycker jag är bäst. Det är personligt. Om man ska låna till det, då plötsligt så det är jättejobbigt att betala igen ett lån. Det är lättare att spara ihop det. Dessutom så måste du betala ränta på lånet. Och med osparade pengar så har du fått förhoppningsvis en avkastning på vägen som har vuxit. Så man kan till exempel säga, jag ska göra fönstren om 3 år. Jag ska måla om fasaden om 10 år. Det ska vara väldigt planerande och förutsägande för att göra en sån sak. Men då kan du få börsavkastningen som är snitt 10% per år. Och ha pengarna redo när det är dags. Alla är inte så förutseende. Måste man renovera badrummet så gör man det. Då tar man ett lån och försöker få så billigt som möjligt. Men jag föredrar att man gör det med de pengar man har. Men visst, Nordea gör det möjligt. Vi kan hjälpa dig med allt möjligt. Men att planera innan och investera sig till det tillfället tycker jag är ett bättre alternativ om man kan. Ska man investera i börsen nu för tiden eller avvakta? Otroligt spännande.
problemet är att vi vet ju inte när det vänder. Och vi vet dessutom att när det vänder så brukar det vara störst upptick i början. För att liksom, eller det brukar inte heller bli. Man vet inte när det vänder och man vet inte hur mycket vänder när det väl vänder. Man vet bara att det enda sättet att vara med när det vänder är att vara investerad. Det är det enda man vet. Normalt sett så brukar det vara en vettig idé att man månadssparar. Precis som man alltid gör. Månadssparar du när marknaden går ner. Då köper du till lägre och lägre priser. Och så är du break-even. Behöver inte börsen gå upp speciellt mycket tills du är break-even. Så att månadsspara brukar vara ett alldeles utmärkt alternativ. Även när det kanske till och med speciellt i nedgång. Hur stor är sannolikheten att vi ligger på dessa räntenivåer om ett år från idag? Wow! Ingen aning. Det enda jag vet är, det jag testat historiskt, är att säga, hade det varit bättre att binda räntan eller att köra rörlig ränta? Och då testade jag det på ett gäng olika låneinstitut. Jag tog 5 stycken som hade historik så jag kunde titta. Och så sa jag, men om jag binder på 8 år, hur ofta hade det varit bättre att ha rörligt än att binda på 8 år? 100% bättre om jag hade fått rörligt. Ja, men 5 år då? Fortfarande typ 100% bättre. Ja, men 3 år då? Om då börjar det bli 95% chans att vara bättre att ha rörligt. För om du har rörligt, det går ju så här. Om du binder, och det kanske är lägre idag. Men rätt för det så går räntan ner och så hade det varit bättre att vara rörlig. Det är jättesvårt att förutsäga vad som kommer hända i framtiden. När jag tog 1 års sikt så är det alltså, ja, i 70% av fallen så var det bättre att ha rörligt. Det vill säga i 30% av fallen har det varit bättre att vara bundet. Who knows? Jag vet inte om det är nu. Det vet ingen. Så att det enda vi vet är att vi inte vet något. Tror man sig se ett spår där så här borde det bli, då ser alla den, till och med Riksbanken, och så kanske det inte blir så bara för därför. Så att förutspå framtiden är supersvårt. Det enda man kan sikta på är vad är mest sannolikt. Och då har rörligt hittills utifrån den data jag har haft varit ett mer sannolikt bra alternativ. Det här är 70 år och spara på sparkonto. Känns riskabelt att ge sig in på börsen? Ja, det ska du göra. Det är riskabelt att ge sig in på börsen alltid. Även när du går upp. Så att du behöver prata med en rådgivare för att känna efter vilken risk är du beredd att ta. Det här är fråga nummer 1 när det kommer till investeringar. Är jag beredd att ta en hög risk? Ja, då ska du ta 100% börs. Är du sen, nej, det där är otäckt. Då ska du prata med en rådgivare så att du får rätt risknivå till din riskaptit. Och så handlar det om att vara långsiktig. När du är 70, ja, statistiskt sett har du ganska många år kvar att leva. De här pengarna har en god chans att avkasta ytterligare pengar. Men du ska se till att det blir till en risknivå som passar dig. Det är centralt. Vet ni vad? Tiden är slut. Det har varit otroligt trevligt att träffa er. Jag önskar att vi kunde haft mer tid tillsammans. Jag ser att det är massor med spännande frågor. Jag ska se vad jag kan göra om det går att svara på dem på något smart sätt. Så ni får ta del av svaren. Men det var den halvtimmen jag fick. Tack för mig och tack för er tid. Och jag hoppas det kunde varit till nytta.